Hej och välkommen till Siddhartas pärlor igen. Idag ska vi titta på ett projekt som är gjort i turkosa seedbeads. Jag använder en teknik som heter tubular peyote. Det finns en detaljerad video på hur man gör tubular peyote som jag har gjort. Kolla på Siddis videokanal så hittar du den, vanlig peyote också. Det är väldigt enkel teknik egentligen. Som du ser här så fyller jag bara i med en pärla mellan två pärlor och så jobbar man så. Det är en ganska meditativ teknik som jag gillar. Och resultatet är himla kul. Dels så kan man variera tubular peyote med vilken dimension på det som man använder som stöd har. Här har jag använt en strumpsticka. Eftersom att jag tänkt att det ska vara en gummislang inuti den här peyote-slangen eller om man nu ska kalla det för någonting. Man ska komma ihåg att dra tråden successivt. Här ser ni att jag har trådända som ska fästas sen. När jag börjar bli färdig. Noga att fästa de trådarna. Det finns en video på hur man gör det också. Så kolla in den. Och som ni ser så blir slangen rätt mjuk. I alla fall när jag använder nymotråd som är ganska tunn. Använder man nylontråd, sån här genomskinlig fiskelina, då blir den här tunneln eller slangen mycket, mycket stelare. Men jag ville ju att den skulle vara lite böjlig eftersom att jag skulle trä den på en gummislang så här. Och gummislangen sätter jag sen trä in en smyckesvajer inuti och sätter lås på den. Så det är en himla lätt teknik att få ett smycke. Och den här slangen då som jag har gjort i tubular peyote behöver inte bli jättelång eller runt hela halsen. Utan bara så långt som jag vill ha. Man kan göra en ganska kort också. Så blir det som en lite längre pärlad pärla på slangen. Eller flera sådana. Sen så har jag laborerat med lite olika pärlor. Som jag hittade i ungefär samma nyans. De här hjärtarna är jättefina och passar perfekt. Men de kanske är något tunga. I alla fall om man ska sy fast dem i pärlslangen. Så då skulle jag i så fall behöva fästa dem kring gummislangen inuti. Den här är lite lättare. Mindre skulle kunna vara bra alternativ. Man kan använda snäckor också. De här finns i butiken. Då kan jag tänga av det. Här har jag då en fin silverfoilpärla. Och här en annan typ av lampwork. Vi får se vad det blir för någonting. En överraskning. Först så mäter jag hur lång slangen blev då. Den här blev 15 cm. Och sen hittade jag mitten. Det hänget ska hänga och det blev det här silverfoilhjärta som jag tyckte var perfekt i färgen. Jag dubbelkollar så att jag har verkligen hittat mitten. Kolla att jag har samma mått på båda sidorna, vilket jag har. Och då ska jag göra en hank av seedbeadpärlor för att jag vill att hjärtat ska hänga lite nedanför slangen. Och jag har dragit ut tråden en bit. Och den här svansen av tråden, det är den jag sen ska fästa ordentligt. Men jag vill inte fästa den på en gång. För att om jag ångrar mig, då kommer det bli jättesvårt och bli hemskt fult om jag försöker ta loss tråden eller klippa bort den. Så att därför har jag väntat med att fästa den här svansen. Så där, ungefär den där längden, tycker jag ser snyggt ut. Jag trär in tråden genom hjärtat, men jag måste ha en stopppärla också. Annars så blir lite svårt att vända och göra andra sidan utav hanken. Så att jag tar en sidbid i samma nyans. Blir nästan osynligt. Och går tillbaka in genom hjärtat igen. Och genom att stopppärlan då hindrar tråden för att också följa med så kan jag sen då göra andra sidan utav hanken. Och sen när jag är nöjd så fäster jag ju då både den svansen, om man nu ska kalla det, på den här tråden som hänger lös. Och den trådända som jag nu har på nålen då, som sitter fast. Och då är det ju smartast att fästa nålsidan först. Och sen när man är nöjd, klippa av det som eventuellt blir kvar av den tråden. Och sen fästa den andra sidan, då, den här lösa svansen som jag nu snurrar på fingret. Sen vill jag ju naturligtvis att den hanken ska ha lika mycket pärlor på var sida ungefär så att det ska hänga snyggt. Så att jag provar mig fram till jag hittar någonting som verkar funka. Det där ungefär tror jag att
kanske upp och ta bort någon eller ett par pärlor. Så här blev det färdiga resultatet efter att jag fäst båda svansarna från båda sidorna av hanken. Och då har jag ju då sytt igenom den här, det här nätet av pärlor i piote-slangen. Nu har jag ju då, ni ser ju hur gummislangen nu då, som är det som ska vara runt halsen då ser ut. Och den är ju då ihålig, finns att köpa i butiken också. Och den ska trä en vajer i, stor vajer, plastad, också finns i butiken. Och vajern i sig kan jag då sätta lås och eventuellt förlängningskedja på. Finns video på exakt hur man gör det med den här typen av slang också. Kolla gärna de tidiga videorna på de enskilda teknikerna om du är osäker. Så får du bra hjälp. Ha det bra och hoppas att du har mycket glädje av den här videon. Och att ha lärt den här tekniken. Ha det bra. Hej då.